Ja, vi håller på att sätta upp lite julbelysningar och sånt. Så nu satte vi upp en jultomte här uppe. Vi har satt upp lite hjärtor och bollar och stjärnor. Julgranar kommer väl snart. Allting ska vara klart i första advent. Sen så har vi självklart Visseltofta, Killeberg, Höken och så har vi Lönsboda med. Och där behövs vi ju med julpyntas. Vad vi gör här idag, jo, vi sätter upp julgranslingorna i torggranen. Och vi gör det nu i veckan för vi ska ha julskyltning till helgen så allt ska lysa och fungera, vad fint. Vi hyr en liftbil och sen så åker vi upp i toppen och sen så sätter vi fast dem med strips och hoppas att det inte ska blåsa som det gjorde i fredag. Så det får hålla helt ända till påska. Vad vi har för dekorationer, det är diodlampor och sen är det några röda kulor vi har skaffat. På toppen ska vi ha en stjärna med. Jag har varit med i över 20 år, jag har varit här vid 27 år i kommunen så jag har varit med en hel del och satt upp juldekorationer. På sig min kronprins, han är uppe nu, Dennis, han ska ta över det mer och mer.